Här står jag med våran bredgrep. Ett redskap som är perfekt för att djupluckra i bäddarna. Så när jag gräver med den här i bädden så sticker jag ner den i jorden. För är jorden riktigt hård så kan man till och med hoppa på den för att få ner den ordentligt i backen. Sen så vickar jag den fram och tillbaka för att jorden ska luckras på djupet. Det ska komma in syre i jorden och det skapar en bättre jordstruktur. Så man ska inte vända ner grepen helt utan bara vicka den fram och tillbaka. Och så jobbar jag längs med raden bakåt så att jag inte trampar på jorden hela tiden. Och djupluckrar bädden. Ofta så brukar jag djupluckra två gånger. Den här ytan har vi haft täckt med markduk i flera år. Så den är väldigt kompakt och dåligt bearbetad. Ska man så i bädden sen så behöver man finbearbeta ytan. Kan man göra antingen med en kratta eller med något annat redskap som gör att strukturen på ytan blir lite bättre. Sen är det bara att plantera i sina rader och odla. Bredgrepen tillverkas i Skillingaryd i Småland. Tänderna är gjorda av ett speciellt härdat stål så att de är superstarka och kommer inte att böja sig även om man träffar på lite sten. Handtagen är enkla att montera med hjälp av små skruvar och de går att byta också om man vill det senare. Vi har utvecklat den här modellen av bredgrep själva i samarbete med vår tillverkare i Skillingaryd för att få den så effektiv som möjligt både material och viktmässigt och funktionsmässigt. Vi har valt att göra en riktigt kraftig bredgrep. Många andra bredgrepar på marknaden har lite klena tänder och lite klen konstruktion, men den här är riktigt kraftig. Så har man riktigt styv jord, kanske en del sten, så går det att använda den här i alla fall utan att vara rädd att grepen ska gå sönder. Bredgrepen har en arbetsbredd om cirka 60 cm. Så den är tänkt för lite smalare bäddar. Eller så får man jobba över bädden två gånger. Om det är så att man jobbar med bredare bäddar, så om man har 70 cm eller en meter, så kan man jobba två gånger i bädden för att få ut bredden. Vi tror att om den hade varit bredare hade den varit för tung att använda på svenska leriga jordar. Så därför så valde vi 60 cm som arbetsbredd. Tänderna går ner 26 cm i jorden. Så den kommer ju verkligen ner på djupet och luckrar. Vilket är en av de riktiga fördelarna. Att komma ner så djupt och få till den här luckra jordstrukturen utan att behöva trycka ner en spade och gräva så här djupt. Man kan köpa bredgrepen både för sig själv om man vill göra egna skaft eller som ett komplett kit. Och den går att beställa direkt ifrån vår hemsida jordnära.se.